Ja, David, i slutspel som rollspelarna brukar kliva fram, det som inte får så stora rubriker i vanliga fall, men de brukar få en helt annan framträdande roll här i slutspelsmatcherna, och en av de spelarna i Djurgården, det tycker jag är du. På vilket sätt kommer du fram som rollspelare i ett slutspel? Jag tror att det är min roll att spela fysiskt spel hela tiden, ligga på och tackla och spela mot, ligga på och tackla deras bästa spelare hela tiden, så att det trötta ut oss liksom möjligt. Det är en lång match här, så att det är viktigt. Det blir tuffare kamp framför målen, säger alla när det är slutspel, och en av de som gör att det blir tuffare är just ni backar då, som kanske är lite elakare då mot forwards. På vilket sätt märks det i ditt spel då, utan att behöva avslöja alla tjuvknep? Jag ska inte avslöja för mycket som sagt, men det, man tar till lite knep, man spelar hårdare. De måste få det jobbigt framför vårt mål för att de ska få stå där, så att det är bara att köra på hela tiden. Gynnar den här hockeyn dig som spelare? Gynnar. Jag tror att alla tänder till lite extra här i slutspelet, så att det är bara roligt att det blir så, att det blir tätare och hårdare spel. Så. Ja, man tittar på matchen i torsdags mot Brynäs. Hur vill du summera den matchen? Det var väl en... Tyckte vi genomförde en ganska bra match. Vi följde det spelsystem och de idéer vi hade innan, så att jag tycker vi gör det bra helt enkelt. Det var en jämn match, och det är så här vi förväntar oss att det ska vara i resten av serien. Hur går vi vidare nu då till lördagens match mot Brynäs när de kommer hit till Hovet? Nej, jag tror man går vidare genom att starta om helt enkelt och liksom fortsätta och inse att det är en lång matchserie och göra jobbet hela tiden. Alla små grejer som ska göras och sådär, så att det blir roligt. Vad är det viktigast då för dig att tänka på nu när du kliver in då på Hovet? Nej, jag tror att jag ska försöka spela mitt spel, spela enkelt och spela så mycket kropp som möjligt. De flesta säger att man ska spela precis som vanligt, men finns det några situationer när ni spelare agerar annorlunda nu när det är slutspel? Till exempel om det blir kurv framför mål, grundserie kontra slutspel? Alltså jag tror att det är ännu viktigare här att man håller sig lite kylig, och visst måste man markera att de inte får ta hur mycket frihet som helst, men man måste vara smart framför målen helt enkelt. Så att det är inget speciellt egentligen. Vem är Brynäs då? Tycker du har din roll? Jag vet inte om det är den där Grönholm eller som alla pratar om, eller jag vet inte riktigt. Kanske är han. Då kan man faktiskt konstatera att han leder med 1-0 i onödig utvisning efter en match, och så kanske det får bli. Ja, jag hoppas det. Han får leda med det hur mycket som helst. Till sista, vad tror du vi kommer få se för Brynäs här på Hovet? Jag räknar ju som vanligt med att vi kommer spela vårt spel, men hur tror du att de kommer ställa upp? Jag vet faktiskt inte. Det är väl någonting vi förväntar oss se. De kommer säkert vara jättetaggade. De ligger under med en match här, och de vet att de måste ta några matcher på våran hemma i. Så att de kommer att tagga och köra på som vanligt. Så att jag tror det blir bra.